mig på min bädd. Jag ber, du ädle dödlige, sjung mera, mitt öra är förälskad av din sång, och mitt öga är förtrollad av ditt yttre. Du har någonting som tvingar mig att säga så snart jag ser dig att jag älskar dig. Ja, kära hunden, finns det mest någon förnuftigt skäl till tycken? Fast det är förnuft och känsla umgås ju inte så flitigt nu till den. Det är synd att inte någon klok granne kan presentera dem för varandra. Åh, han är lika klok som vacker. Jag vet inte det, jag skulle räcka för mig. Men jag var jävla klok nog att hitta ut den här skogen. Hur kan man vilja lämna den här skogen? Du stannar här, med eller mot din vilja. Någon vanlig kvinna är jag långt ifrån. För jag är förbund med sommarens grönska. Och jag är kär i dig. Kom. Jag ska få småknytt till att passa upp dig. De hämtar pärlemor ur älvens djup och de baggar lite söms på mjuka blomblad. Din dödliga lekamen ska jag rena så att du svävar som på vita vingar. Ta hand om denna härliga varels. Spring en steg och dansa hans blick. Servera honom hallon och björnbär. Blå odon, åkerbär, gröna päron. Ta hundarna små honungssäckar från dem. Ta deras små ben med vaxet du har ljus av. Och tända på hjärta lysmaskögon. Så att min älskling ser att gå till sängs. Ryck vingarna från en blåvingad fjäril och fläcka månsken från hans ögonlock. Men framförallt, behandla honom hövligt. Hälsa nu. Jag ber om ursäkt, mitt herrskap. Har du fått reda på vad damerna heter? Mossan. Moss. Det ska bli roligt att göra en bekantskap. Men vem har vi här? Hatten. Eller ska bli torsdag då, jag beklagar sorgen. Och här har vi. Och jag beundrar er för er känslighet. Och vad är det här för gubbar? Det var namnet. Och det är alltså min lilla som är kan du sitta. Till min blomsterbädd. Den smala månen börjar redan vattnas. Och när den gråter, gråter varje blomma. För den kyskhet hon tvingas till. Och tyst på honom. Kärringar, vem vill du? Låtsas in! Fyra häck på väg, dörren. Räck in!